Så. Uppsala mot Täby. Uppsala börjar med bollen. Interception. Oh, tack för att han slängde in honom. Bra, perfekt. Blev en direkt touchdown, 6-0 Täby. Täby ska försöka för extra poängen. Nej. Han är nere. Tyvärr fumble. De behöver vakna från förra matchen. Uppsala med bollen igen. Bra fumble. Så Uppsala anfaller. Andra försöket och tre. Ja, Uppsala fick fyra nya försök. Oj! Uppsala, andra försöket och fem. Bra kille. Bra stoppat av Flyers. De tog inga yards på den där. Uppsala, tredje och fem. Uppsala 4 och 1 yard, eller en halv yard skulle det med. Bra, Gabbe! Nej, han kom. Det är 1 yard från mållinjen. Uppsala 4 nya försök precis vid goal line. Touchdown! Så, Uppsala chans på extra poäng. Extra poängen. Flyers i offens. Ja. Kom! Hela vägen! Easy peasy. Hur enkelt som helst. Extra poäng för Täby. Ja, extra poängen home. Bra. 14-8 till Täby. Uppsala har bollen. Nu måste det gå bättre i defense. Oj, nu kommer en lång pass. Bra, Axel. Uppsala, andra och åtta ungefär. Vad är det han? Domarna har synpunkter på något. Bra försvar! Så, Uppsalas tredje försök och 5 yards att gå. Bra. Ja.
Uppsala fick 4 nya försök. Så då är det 1:10. Bra. Stoppad. Uppsala 2:05. Kom igen nu, stoppa dem. Det är 5 yards till Enzo. Helt. Uppsala 1:05 till Enzo. Sack honom. Ja, bra. Härligt. Härligt. Tryck tillbaka. Andra försök. Ja, härligt! 48 sekunder kvar. Uppsala 3:e försöket. Men vad gör de? Fortfarande 3:e försöket på Uppsala. Bra! Bollen mot oss. Fuck. Men kom i... Ta den! Bra! Bra! Men då 14-8 till Täby. Täby har bollen. Men vad är det för sorg du? Nej! Blick. Ja. Eller? Ja, det var 48 sekunder. Det kan inte vara mycket kvar. Ja, är det 14-8? Till 5. Står det 14-8? Ja, det stämmer tydligt. Det där var otroligt onödigt om det bara satt på mig kvar och missade om ett par barn. De har ju bara vunnit en match och det är då de har spelat så där att de gör dåliga snaps. Att de tappar bollen så att... Och det är fjärde gång för det, bara ramlar den. Mm. Men det är för att de kör ju någonting som kommer att vara bättre sen när de blir lite större. De kör ju chatten på sig. Men istället för att stå och vänta och bara ta över och kasta dem bakom. Det är svårare, men då får ju quarterbacken, om man lär sig den tekniken, får ju mera tid. Ja. Jag ska lära sig vad nu. Men kom igen, har en såpa i fingrarna. Vad synd. Nej, det var ett bra försök faktiskt. Det var ett bra försök. Lite hög kanske. Kom igen! Det är slut. Andra halvlek. Täby börjar med bollen. Ställningen 14-8 tror jag. Jo, just det. Nej! Täby misslyckades med sitt första spel. Nu är det 2:11. Oj, han drar i tröjan. Bra, bra spel det. Täby gick för 12 yards och får en ny. 4 nya försök. Täby 1:10. Bra. Oj, han är stark. Täby fick 4 nya försök, så nu är det 1:00. Ungefär 8 yards till Enzo. Synd. Förra spelet var incomplete. 2:08. Men
Kom igen nu. Vad är det? Tredje och 10 för Täby. Bra! Oj! Touchdown! Touchdown! Ja. Det var en flagga på spelet. Shit. Ja. Täby fick en 5-yard penalty. Tredje försök på 15. Jag kan inte springa på bollen som det är. Ta möjligheten för Täby här nu. Bra det. Bra, bra. Oj, han tog många yards. Uppsala har bollen från sin egen 9-yards-linje. Bra, bra. Så, Uppsala, andra försöket och 11 eller 12 yards. Bra! Perfekt! Yes! Så, av någon anledning fick Uppsala 4 nya, trots att de var lite korta. Hur så? Det var en schysst bjudning. Se framåt så. Nej, men de skulle definitivt inte ha haft den där 4-9. Jag har videobevis. Nej. Den blev överstigande under de här 4 nya försöken. Det blev överstigande. Ja, det var lite sådär. 14 lika. Stoppa extra poängen nu, Flyers! 5 Flyers! Men som sagt, det där ska inte vara en TD. Det var en... De stoppade en yards innan. Han var ner med knät innan det. Lite stolpe ut just nu. Gå, gå, gå! Har du killarna vid samma spel med tiden där? 16-14 till Uppsala. Så, 14-12 till Uppsala. Täby har bollen, första försöket. Inte inte för snabbt. Inte. Holy shit. Ja, en kunde hitta. Bra, gå, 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 gå. Räddiga Robin! Det är en flagga på spel. Men det är inte så jäkla lätt att se. Täby fick ett straff, fick backa 5. Har första försök och 9 till go. Nu blir det... Kom, nu! Det går! Yes. Nu är det viktigt att Täby gör extra poängen här. Yes! Där! Du har rätt.
tacklings. Åh, oh, vad den där är otäckt. Det är otäckt. Mm. Det ser att bli nätten där. Bra. 40 sekunder kvar. Uppsala tredje försöket och 6 yards att gå. Kom killarna! Bra! Det är bra! Bra! Fjärde försöket och 6. Kom TV! Kom! Ja! Så, Täby har tagit tillbaka bollen. Första och 10. Ungefär 30 sekunder kvar. Bra, Willy! Bra! Vilken jävla...